Ja, okay. Ja, nej, men tjena Kalle. Det är så. Hur Marcus. Hur står det till? Jo tack, det är bra. Det är bra, ja. Det är så. Ja. Jo, det kokar ju ihop här ganska rejält. Även i alternativmedia, så att säga. Och, ja, det verkar som det faktiskt. Ja. Det verkar som att det är lite på G helt enkelt. Med Sweb TV och Lars Bern och... Ja. Inte minst Leif Östling kanske. Mycket märklig historia här idag faktiskt. Ja, man kan ju tycka det faktiskt. Det är så här, speciellt som Lars Bern faktiskt har kallat dig antisemit en gång i tiden. Men jag kan inte påminna mig om att jag har sett någonstans att han har förklarat på vilka grunder han anser dig vara det helt enkelt. Det är ju ändå ganska grova anklagelser om man får lov att uttrycka sig lite. Alltså, det är inga grova anklagelser alls eftersom det är ett Kalle Anka-begrepp. Så det är inte mycket att bry sig om. Ja, okay. Men vi kan väl konstatera i alla fall att... Det är mycket som ändrar sig med tidens, eller ja, när tidens tand gnager så här. Och det kan vi väl i alla fall konstatera så här långt att Sweb TV är en lite tveksam historia när det gäller trovärdigheten i vart fall. Hur det är egentligen med uppsåtet, det må vara som det är, men i alla fall så i handling och sak så lämnar en del övrigt att önska, så kan man väl säga. I alla fall helt säkert. Utan tvekan. Ja. Och jag vet inte vad som är egentligen värst. Jag tog ju upp det här i morse på det förmiddags på min Facebook-sida. Och det stod väl inte på förrän Lars Bern var inne och kom med förklaringsmodellen där. Och det är väl så här då att det är otroligt klent att han får sitta då i Sweb TV och... utgjuta sig och orera om hur banksystemet fungerar när han helt och hållet bortser ifrån att det är bankernas räntebelastade skulder som betalningsmedel som utgör problemet. Mm, han slänger fram grejer som att bankerna lånar in pengarna och lånar ut och sådär. Och han har i stora drag rätt, påstår han till och med när folk har frågat honom hur det här egentligen ligger till. Och det är faktiskt så att har man fundamentalt fel i sak så är det nog svårt att hävda att man har i stora drag rätt. Och sen blir det inte sådär jättemycket bättre, för sen tar det bara kanske 30 minuter eller så där, så är han tvungen att förklara då att den här hedervärde före detta Scania-direktören Blomqvist då, är en mycket ärlig, hedlig och snäll och rättskaffens och moraliskt föredömlig. Jag var inte riktigt så. Men han drog till ordentligt, alltså det var anmärkningsvärt. Och då hör ändå till saken så här att man måste säga så här när det gäller Leif Blomqvist i alla fall. Att Östling menar du? Östling, förlåt. Ja, jag menar det. Mm. Ja, man måste ändå säga att han är liksom en av de större klavertramparna i de här sammanhangen. Och det är ju inte... Det är inga små saker han kommer och dragandes med heller när han påstår då till exempel att rika människor har bättre gener än fattiga. Va? Det är liksom inte... Det är ju liksom inte, tyder inte på ett briljant omdöme och en moralisk resning som går till historien som föredömlig i alla fall. Det är helt säkert. Nej, inte med det. Det är liksom en jävla clown och ingenting annat. Alltså, det är... Jo, han gömde ju pengar på Malta liksom. Dessutom. Ju. Ja. Så jag menar, vad fan får jag för pengarna? Det är så jag menar, det är ju ingen hejd på jävla dumheterna helt enkelt. Nej. Och där vill du den här... Vilgot då, eller heter han Vilgert? Vilgert heter han. Ja, just det. Då sitter han där med den där som någon jävla hustomte då, som hyllan där då. Och sen blir det inte bättre av att Vilgot då i sin tur tar in den här löken. Och sen blir det då fullt pådrag i maffiamedierna om det här. Nej, det är helt absurt. Och det går till och med så långt så Lars Bern tackar för att han har fått så mycket besökare på bloggen för den här sakens skull. Alltså, de måste ju tro att omgivningen är efterbliven som inte ser att det här i alla fall kan misstänkas för att vara upplagt. Alltså, ja, och som vi har tjatat om det där med opposition. Alltså, det är ju så dumt det här. Jävlar vilken storm det blev häromdagen när vi nämnde detta. Liksom. Det var för jävligt. Alltså, men då är det problem. Problemet är väl det kanske att folk kommer inte ihåg det här, alltså. Att Blomqvist och Östling, att han liksom är en sån jävla snedseglare. Och de kommer liksom inte ihåg det här att Lars Bern har suttit och skränat i flera år om att det blir världskrig vilken dag som helst. Fast det inte finns en enda militär strategisk möjlighet att det ska kunna bli någon sån där reguljär historia. Det finns bara inte. Nej. Det är helt bort.
borta. Ja, men ändå har han suttit och hållit med skräckpropagandan. Då undrar man, vän av ordning, undrar, men varför ens sitta och hålla på med den skräckpropagandan? Varför gör man något sånt? Liksom? Ja, visst, det är för varför vill man ha folk känslostyrda? Och sen gjorde jag mig omakt att titta några minuter på det här spektaklet Expressen soppan där han var intervjuad av angående IPCC där, och jag kan ju säga att det är inte imponerande. Han håller ju med IPCC. Det han säger då i stora drag, det är väl att han är inte lika dramatisk i sin tolkning. Han tror inte på den värsta modellen helt enkelt. Nej, nej, det är ju det han säger, va. Men i övrigt hade han ingenting att anföra mot allt det här. Och jag menar det sponsorskapet bakom de här och Al Gore och utsläppsrätter och hela middevitten, det, nej, det har ingenting att säga om. Nej, det är helt lost. Ja, nej, det handlar ju om att rikta opinionen, så är det ju bara. Det är väl bara att konstatera. Och det är väl vad de sysslar med, de här herrarna på SwebTV helt enkelt. Det handlar kanske inte lika mycket om vad de säger, utan snarare vad de undanhåller, alltså vad de inte säger helt enkelt. Ja, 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 visst. Det är vad som inte sägs mellan raderna här som är hela frågan. Det är ju som otroligt konstigt att se att man glömmer såna här saker då. Samma sak med den här Estonia historien då, när man smugglar hem gamla sovjetiska radioapparater och chefen för tullverket ringer till tullen och säger om det här ska släppas igenom. Och jag menar, inte en misstanke från SwebTVs sida om att det kanske var något med de här radioapparaterna ändå då. Ja, skulle kunna vara någon form av krypteringsgrej där som helst inte skulle komma till allmän kännedom, skulle man kunna misstänka då. Bara rent spontant så om man ska gissa på någonting. Ja, visst, det hämtades väl med en Ericsson-bil eller Ericsson-registrerad. Ja, dessutom för säkert. Ja, men alltså, det är ju så billigt som man tror inte det är sant liksom. Och läser man på lite om det här med kryptograf och grejer då, så visserligen var schweizisk men ack så svenskt, så konstaterar man ju att de sålde ju de här jävla krypteringsmaskinerna till CIA då, som såg till att alla de var förbundna med hade avlyssningsbara krypteringsmaskiner då, så att säga. Det skulle inte passera något som inte märktes, för de här fick ju säljas då med kryptering. Och det avtalet hittades då av senaten, eller om det var kongressen då, så vart det förhör kring det här, och det gick ju så långt som man sa liksom, eller den biträdande CIA-chefen kallade in NSA-chefen och undrade vem fan det var som hade skvallrat till Vietkong, va? och gett dem en krypteringsmaskin. Det var ju otroligt ju. Ja, det var inget förräderi i det liksom. Nej. Och Sverige hade fingrarna i precis som vanligt. Ja, visst. Och alltså, all den stund det här börjar, det här spektaklet då, att Expressen börjar slå upp det här, va? Och sen ska jag säga, det ligger inte alls till Lars Berns fromma att han har suttit i någon organisation där som styr SVT eller SvD då, va? Det är ingen bra grej. Så folk som tror att de har en meritlista som inkluderar allt dåligt i det här landet och runt hela jorden och uppfattar det som något bra. Ja, visst, han är det. Nej, men de är ju helt ute och cyklar. Eller också har de varit de mest hjärndöda jävlarna av alla som inte har fattat det här för länge sedan och slagit larm. Ja, det är ju liksom tvärtom. Ja, det går inte att komma och säga att man har varit forskningschef och strategisk utvecklare på Ericsson och tror man ska få det som en merit. Nej. Och jag menar, det är ju bara att titta på hela högen som, alltså bakgrunden på hela högen som har varit på SwebTV i princip. Det, så här, jag menar, allihopa kommer ju från, ja, känns som Ericsson har drivit investorsfären, den sorts företag så att säga. Så jag menar, vadå liksom? Nej, det är helt otroligt att folk de liksom inte klarar av och koppla samman liksom. Det är ju som det liksom. Men vi vet ju hur det är, tyvärr. Allt är ett jävla, alla vill höra sanningen, det är samma, det blir ett jävla liv när man säger den eller man skriver ner den så att säga. Och folk, de får väl göra sina egna tolkningar. Men sanningen är ju ändå den, så att det undanhålls både det ena och det andra, det, så här, i förhållande till den beskrivning som vi vill ska, ja, verka rådande, alltså, ja, i sin helhet så att säga. Ja, och det går ju liksom inte att sitta och vara invandringskritiska utan att förklara vad invandringen egentligen går ut på till sin grund liksom. Nej, och jag menar, det är väl ändå ganska beige idag liksom. Jag menar, det är bara att googla liksom. När Wallenberg ryter till att nu måste vi ta hit invandrare och nu måste, men då får man ju vara dum i huvudet om man inte, och så investorföretagen stöttar och så vidare. Och, men de flesta av de här grejerna börjar ju komma upp så mycket, så man tycker ju fan, nu får folk kamma sig lite här och börja egentligen koncentrera sig på saker som har med verkligheten att göra och inte vad som serveras i de här jävla ägardirektivstyrda medierna. Och det är klart att eftersom det är så, när till och med Nigel Farage sitter i amerikansk tv och säger att Sverige har västvärldens mest kontrollerade medier, då är inte de medierna här i Sverige så jävla hjärndöda att de tror att alla ska tro på vad de säger och ingen ska ifrågasätta. Det går ju inte. Utan det gäller snabbt att få problemformuleringsinitiativet och ta tag
i de alternativa medierna och se till att infiltrera och korrumpera där också. Ja, eller ställa. Det är liksom det som gäller rakt av. Har man och ingenting annat. Nej, visst, har man obegränsat medel så kan man sätta upp många kulisser som helst, och det spelar ingen roll hur många vi avslöjar det samt, för det är bara som en nej. Nej, det är ju så. Och det har vi ju fått. Och det är the name of the game liksom. Ja, men det verkar ju så jävla svårt att fatta det där. Ja, alltså. visst. Det är svenskt i sin prydo liksom. Ja, och till och med när Alex Schulman nu går ut och säger att vi får vänja oss vid tanken på att SD ska ta, och det har vi ju sagt i 6-7 års tid nu, att det är ju givet att det är så dumt liksom. Ja, det går bort alltså. Det går bort alltså. Expressen dessutom liksom. Och det är ju samma sak med hela det här webbtv. CNN-kollega, strategisk partner liksom. Och nu får de all den här uppmärksamheten och får cirkulera i media kring det här drevet kring webbtv då liksom. Ja, och det här började naturligtvis när man stängde ner dem. Och de fick tillbaka sin kanal efter ett par dagar. Vi har fått vår nedstängd två gånger. Vi har inte fått tillbaka någonting. Nej, vi fick inte ens ett svar från YouTube liksom. Men det där hände. Och det genererade på ett dygn 5000 nya prenumeranter liksom. Det var ju tråkig historia, eller? Någon tjänar ju på det där i alla fall. Så är det ju. Det är ju helt säkert. Så är det ju. Det var inte vi. Nej, det var inte. Och det var uppmärksamheten, inte den allmänna upplysningen heller. Nej. Som tjänar på det där. Och det verkar så jävla svårt för folk att greppa det där. Alltså, det handlar alltså inte om att tillskansa sig någon jävla makt här. Det handlar om att upplysa folk så att de förstår, så att vi tillsammans kan fatta de bästa möjliga besluten i förhållande till vad vi själva vill. Och demokrati, det är vad det här handlar om. Och demokrati bygger på en väl upplyst och medveten befolkning. Och så förhåller det sig absolut inte just nu i den tid vi står. Och det är väl till och så får man, jag får den här frågan 100 gånger av. Vem kan man lita på? Alltså, du kan lita på dig själv, du kan inte lita på någon annan. Nej. Du kan bara lita på dina egna känslor, för det är de du känner. Och sen kan du lita på dina egna tankar. Det är vad som återstår. Och när du gör det, och jag gör det också på mitt håll, och vi kan komma överens, då har vi kommit till den bästa punkt vi någonsin kommer att kunna komma till. Visst. Det är bara så. Ja, bättre än så blir det aldrig. Nej. Vi är blödande överens, så är det ju. Ja. Och det här är ju liksom helt otroligt konstigt att inte det går att få ett bättre genomslag för snabbare. Och det är därför den här fantastiska idén med att vi sitter och babblar med varandra så här. Ja, och se om det blir något bättre av det. De blir bara dubbelt så förvirrade, och du tycker vi är dubbelt så jobbiga. Det är vad som kommer hända naturligtvis. Men det är lite roligare än att titta på mig i bilen i alla fall. Det har vi gjort i många år nu. Nu har vi ju ändå byggt en studio här, en studiemiljö på två ställen. Så nu får vi försöka utnyttja det med och göra något bra av det, helt enkelt. Så är det ju. Nej, och när det gäller världen så vet jag inte liksom vad man ska säga. Det verkar ju som att Sydamerika har i alla fall, eller Latinamerika och Argentina och Brasilien har i alla fall förstått då liksom att Milton Friedmans modeller, de är ju liksom lite halvdö om vi säger som så. Det stänker inte på prästen så, eller droppar på klockan, va? Eller droppar på prästen så stänker på klockan. Det är inte riktigt så, alltså det här med Fon och Pettersson som Karl Gerhard sa. Det är ju så att säga ett skämt när han säger det. Det är en myt. Utan det var ju helt enkelt för att man gav Friedman Nobelpriset för att man inte skulle kunna kritisera de ekonomiska modellerna som det här byggde på. Som implementerades där nere av de här militärjunter och annat. Och det gick ju ut på att Investor i princip skulle plundra de här länderna så mycket det gick. Och bygga upp och göra dem beroende av all infrastruktur som var bara möjligt. Helt enkelt. Det var liksom vad det var i kort. Ja. Helt enkelt. Och det här naturligtvis, det är instabilt på många ställen, det är det ju. Men å andra sidan kan man ju trösta sig med att det är medvetet på många håll också nu. Bättre än här i Sverige till exempel. Och i USA är det ju som sagt vad man ska säga. Så det blir ju bara värre helt enkelt. Ja, men de river väl tvåpartisystemet där borta med. Eller? Ja, det gör de helt säkert. Det är en sån grej som det verkar inte gå hem här något bra, tycker jag. Utan här tror man att bara vi röstat fram ett nytt. Bara vi har alltså haft hattar och mössor här. Sen 1736, eller var det 38? Ja, det är där. 36 tror jag. Ja, jag tar till med det. Skitsamma. Det spelar ingen roll. Nej. En jävla bra stund i alla fall. Ja, visst. Och det å sin sida gör ju att man skulle kunna misstänka att folk hade börjat inse liksom, nej fan, blir inte stor skillnad vad vi röstar på här inte. Nej, till saken kan vi väl säga då att hattarna var mer bankentusiaster än vad mössorna var. Ja, visst. De var mer merkantilistiskt lagda helt enkelt. Så kan man ju säga att de var. Ja, jävlar. Klockrent hon var, vet du.
Och nu blir det här, det blir lite styltigt det här, för annars är de här telefonsamtalen som jag och Marcus har, de är ofta jävligt bra. Alltså, gå snabbt va? Ja. I och för sig. Då är det här blir lite övertydligt söligt i det här, men det kommer kunna, med tiden här nu kommer ni få kunna höra en hel del bra historier så här efter långa nätter och slag ner i gamla böcker och register och såna grejer. Ja. Då kommer ni se ett standardexempel i det så här. Ja, det här kommer du aldrig att tro. Nej, vadå liksom så här. Ja. Visste du att det var så här, det där och det där satt ihop va? Ja, nej, ungefär så där visste jag. Ja, vet du vem som var med då? Alltså, du menar väl svensk jävel? Ja. För så är det alltid. Ja, ja. Det gäller bara att leta upp honom. Det gäller bara att leta upp honom, så är det ju. Ja, det är bara så alltså. Ja, det är alltid en svensk inblandad någonstans i allting. Ja. Allt dåligt de senaste 400 åren, det är klockrent alltså. Ja, visst. Alltså, nej, jävlar vad de har hållit på. In i helvete alltså. Ja, har inte suttit fast i den ändan i alla fall, så mycket helt säkert. Visst. Ja, nej, och det är ju så jävla dumt med det. Alltså, med det här tvåpartisystemet, det är som det är liksom. Och jag menar, vadå? Det blir ju mer korrupt när de införde det. Alltså, folket blir ännu mer plundrade. Som av en konstig händelse. Det har dykt upp i internationella medier idag då. Och att det här med bidragssystemen, alltså de internationella bidragen, ja. Det är som att ge whisky till en alkoholist och tro att han ska nyktra till liksom. Ja. Det kommer inte att hända. Nej. Det blir bara värre. Ja, och du vet, vi har ju ändå haft Riksrevisionen som har hållit på, till och med vår dåliga egna riksrevisionen har ju suttit och hållit på med det här i evigheter och konstaterat att de har ingen bokföring va. Mm. Och UD har inte heller en bokföring värt namnet va. Nej. Och man kan inte se var de här pengarna går. Det är kickbacks och det är muter hela tiden. Mm. Det är utvinningsrätter, koncessioner för utvinningsrätter som betalas och så vidare. Ja. Och sen går det tillbaka kickbacks till de här som utfärdar det här. Ja. Det är det här skämtet alltihopa. Visst, så, och lite lustigt nu så bränder de alla böcker eller räkenskaper för den mystiska kompanimans räkning också. Liksom. Så att, jag menar, visst vet du. Ja, häxor där. Ja, visst. Häxor, en gammal häxor då. Han bestämde att det kan inte skriva sån historia mot mystiska kompanin. För de har bränt all bokföring. Ja, alltså, ja. Nej, man tar ju för alltid det sant. Helt enkelt. Liksom. Hur kunde det komma sig? Liksom? Ja, visst. Hur kunde det komma sig? Ja. Och det har vi ju beskrivit nu med alla önskvärd tydlighet vad det där är. Liksom. Det är all geopolitik som har varit de senaste 2 åren i reminiscenserna från just de ostindiska kompanierna. Så är det ju, privata intressen har ingenting med nationer i sig att göra. Utan, nej, så är det. Ja. Ja, nej, men vi har det på 17 minuter då så länge. Så... Det räcker väl så i början. Ja, shit, det tar du vet. Ja, vi tar någon gång i mitten av veckan här igen så. Ja, okej. Gott. Hallå, bra, tja. Ja, tja.